Hej, jag heter Johan Falk. Jag tänkte visa hur man kan testa på ett projekt som heter Mechanical Tutor. Ett sätt att ha automatiskt skapade frågor för sina elever och sånt där. Jag kommer prata lite mer om det, men i bakgrunden tänker jag köra en installation som tar så här, 20 sekunder eller en minut eller någonting. För att komma igång så kan du gå till drupal.org/project/tutor. Och så klickar du på länken där det står att man kan testa den här modulen i en sandbox. Öppna här en ny flik. Komma till simplytest.me. Väldigt trevlig sajt. Man testar Drupal-relaterade projekt. Och återkommer till det strax. Här kommer det stå tutor. Det kommer stå vilken version av modul man vill använda. Så klickar man på launch sandbox. Och då tar den och bygger upp en webbplats i bakgrunden. Jättetrevligt. Mechanical Tutor är en modul heter det. För ett webbpubliceringsverktyg som heter Drupal. Jag är gammal webbutvecklare och nu har jag blivit lärare, så tänkte jag att jag vill ha lite kul verktyg, så jag har börjat bygga på det. Jag håller på med det hela tiden. Så det liksom ändras och uppdateras hela tiden. Jag använder det för att bygga mattefrågor till mina elever. Som de kan svara på, nöta liksom standarduppgifter så att de blir säkra på sådana saker. Så kan de lägga lite mer, eller jag och de lägga lite mer intressant tid på problemlösning och sånt. Så man slipper bry sig om att utvärdera sånt som datorer faktiskt är bra på att utvärdera. Där, det tar så här lång tid för en sajt att installeras. När man går till simplytest.me. Och sen kommer man till något sånt här. Och då kan man logga in med användarnamnet admin. Och lösenordet är också admin. Klickar man logga in. Då är sakerna inte riktigt igång här. De är nästan igång. Men om du klickar på modules. Så ska vi slå igång några grejer till. Då får man upp ett. En ruta här, så står det så här lite skrämmande meddelanden och sånt. Men ingen fara, allt är bra. Vi scrollar typ nästan allra längst ner. Längst ner så backar vi så här, inte det som heter views, inte det som heter variable. Utan det som heter tutor. Här finns det olika undermoduler, delmoduler för det här projektet. Kan man kryssa i alla dem. Den. Scrollar längst ner och spara. Så säger den, du måste slå igång en miljard andra moduler för att få det här att fungera. Okej, okay, säger du. Continue. Den här sajten som byggs upp av SimplyTestMe, den finns i en halvtimme. Sen rivs den ner. Så det är bra för att testa saker, men liksom, den kommer att försvinna sen. Så, nu är det igång. Kan vi stänga den här rutan. Så, vi kan se att det är 28 minuter och 40 sekunder kvar. Så där. Nu har du en sandbox-webbplats som finns en halvtimme. Där du kan testa Mechanical Tutor. Om du klickar på Add Content här till exempel. Så får vi upp grejer. Här kan vi skapa en exercise. Och där kommer jag visa i andra videor hur man använder. Så vi ses där. Hej då!